Detta inslag presenteras i samarbete med Holje Digital, din digitalbutik i Olofström. Hos oss får du hjälp. Här står vi med Mattias Olsson efter premiärsegern. 4-0 mot Helsingborg. Tankarna nu direkt efter. Otroligt skönt med 3 poäng och vi håller nollan. Det är det jag är mest nöjd med och det är skönt att det äntligen är igång också. Vad funkar bra idag? Vad funkar mindre bra? Boxplayspelet. Än en gång. Spelar riktigt bra där. Vi stressar när vi ska stressa och vi tar det lugnt när vi ska ta det lugnt. Och vi läser Helsingborgs powerplay rätt så snabbt där också. Så, spelet i egen zon funkar också bra. Anfallsspel också. Jag tycker vi är värd mer mål i spel 5-5. Framförallt i andra perioden när vi har otroligt bra sekvenser i anfallsspel. Vi vill deltaga och alla dra sitt strå till stacken, så det är väl det. Sen, ja, det är framförallt det jag är nöjd med. Kändes lite som att vi malde ner dem efterhand som matchen gick? Ja, det håller jag med om. Så vi går på mycket folk också, så alla är delaktiga, alla vill vara med och producera också, så jag är jättenöjd. Jesper spikar igen. Några andra du vill framhålla i laget? Ja, det är hela kollektivet idag. Jag tycker Jesper är stabil där bak där. Det är ett bra försvarsspel där. Sen, vi bjuder inte på så mycket 2-1 eller någon och inga frilägen. Så nej, han gör en fullt godkänd insats. Och då tittar vi igenom det här då, och sen så imorgon tar vi sats mot Pantern. Ja, nu får vi njuta några timmar till. Sen är det 2 träningar imorgon, så det är inte så mycket att orda om nu, utan vi ska väl utvärdera den här matchen först och sen ska vi gå vidare. Det var en tuff bortamatch på onsdag redan. Och nu är det igång på allvar? Nu är det igång och nu är det här vi har längtat efter. Det är det här vi brinner för också, så det ska bli jätteroligt. Tack så mycket. Tack. Står vi med kvällens nolla, Jesper Englin. 4-0 seger, hur känns det? Det känns skitkul att vi fick ta 3 poäng så här i början och starta serien på ett bra sätt. Jag tycker hela laget gör en bra insats från Ida bak till forward ända längst fram. Liksom. Så vi spelar bra. En del enkla misstag, så där, lite premiärnerver, men jag tycker vi genomför matchen på ett bra sätt. Och nu har du spelat 4 matcher. En nolla, en nolla, ett insläppt och ett med 2 insläppta. Varför skulle vi vara oroliga för målvaktsdelen den här säsongen? Nej, jag är aldrig orolig så. Jag förstår inte de som varit oroliga heller. Men visst, jag kommer från säsong där jag inte spelat så det är jättemycket. Liksom, så jag förstår att folk har sina åsikter och tycker att det är en risk. Liksom, målvakten är ganska viktig. Liksom, och när man inte har spelat så mycket och har dålig räddningsprocent, liksom, så där, då hade jag också som supporter blivit orolig. Men jag kan lugna dem. De vet inte vad oroliga de som är det liksom. Men det kan vända fort också liksom, men det känns bra. Jag har ett spel som jag följer liksom, så det blir bra. Och nu är säsongen igång på allvar och det känns bra, förstår jag. Ja, det är skönt. Det är roligt, alltså det är skitroligt att spela matcher som gäller någonting liksom, där varje poäng blir viktig. Speciellt när serien kommer vara så jämn som den förmodligen kommer vara liksom. Så det är viktigt att ta alla poäng som man får liksom. Det är skitviktigt. Och tack så mycket. Jag önskar lycka till nästa gång. Tack så mycket. Står vi här med Thomas Svärdström efter 4-0-segern. Thomas som gör en riktigt bra match och 2 assist. Vad hände? Ja, jag tycker vi spelar bra hela laget. Vi jobbar väl sönder dem tycker jag. Jag tycker inte de orkar i 3 perioder. Andra perioden tycker jag vi gör riktigt bra när vi får bra rulle i deras anfallszon. Och så kan vi hänga oss kvar så de är lite trötta. Sen, det är bra. Kändes lite som vi malde ner dem ju längre in i matchen vi kom. Ja, men precis. Och dina andra assist där, det var en hygglig macka till press. Tvärs genom hela hallen ungefär. Det är ett bra avslut tycker jag. Sitter riktigt bra uppe i krysset. Kändes som det var lite blygsamt där. Men nu är vi igång i alla fall. Hur känns det? Premiären, allvaret har börjat. Det känns bra. Jag tycker det är väl lite nervöst sådär. Seriepremiär, lite nervös så. Men det ska det vara. Och sen ja, tycker jag vi gör en bra match. Vi gillar läget och ja, tar 3 poäng. Tack så mycket.
Denna matchen hade vi ju lagkapten Tommy Samuelsson som matchens profil, och 4-0 blev segern, och din sammanfattning? Ja, det känns bra efter segerpremiären. Det är tre olika perioder här, men jag tycker i sista går vi ut och visar vad vi kan och kontrollerar matchen sen, så det känns skönt. Kändes som det var lite så här tveksamt från allra början, första början. Ja, det verkade vara lite premiärnerv eller någonting. Det stämde inte riktigt som vi har gjort tidigare i alla fall, och mycket misstag och slarv och dålig kommunikation, men vi redde ut ett slut, och det är alltid skönt. Vad tycker du fungerar bäst respektive sämst i ett spel idag? Nej, bäst är vi gör bra boxplay, bra powerplay. Sen är det väl just där beslutsamheten. Det är mycket misstag, dålig kommunikation, och det måste upp om vi ska vara med i toppen. Och allvaret är igång, och vi börjar med en seger. Det kan inte bli bättre. Nej, nu får vi njuta lite. Tack så mycket. Tack.